Vi flyttar oss hem till Sverige, Anders. Det gör vi också, men vi kommer hålla oss fast lite grann i just så här rättsliga turer. För efter många sådana här turer, en omfattande rättegång, så kom det igår då ett besked från Västmanlands tingsrätt att 42-åriga Johanna Möller är skyldig till mord och mordförsök på sina föräldrar i en sommarstuga utanför Arboga förra sommaren. Hon har också anstiftat mordet på sin make i augusti 2015 och begått ytterligare en lång rad allvarliga brott, anser rätten. Också hennes expojkvän Mohammed Rajabi är skyldig till mordet på hennes pappa. Johanna Björkman, advokat och för detta åklagare, välkommen hit. Tack för det. Du har ju följt det här fallet. Ja, vad säger du om det här beskedet? För det är ju ett besked som vi nu har fått. Ja, det första vi kan säga, det är ju faktiskt att vi har all anledning att tro nu att domstolen kommer fram till att den här före detta maken faktiskt blev mördad. Det är ju en av de stora punkterna så att säga som har varit försvarets skiljelinje från åklagarnas syn på det här, det vill säga att det var en olyckshändelse. Och där kan vi dra slutsatsen nu att även domstolen kommer fram till att allting tyder på att han faktiskt har blivit mördad. Sen har man inte riktigt, och det ska vi också säga, vi vet att det finns övertygande bevisning nu som man säger, och det är ju långt ifrån beviskravet ställt bortom allt rimligt tvivel som är det som ska ligga till grund för en, till slut då, en fällande dom. Så det här är bara ett sätt för domstolen att säga att mycket tyder på detta. Alla tecknen, all bevis som vi har gått igenom verkar leda åt det hållet. Men vi vet inte hur man har bevisvärderat de här enstaka bevisen. Och det här är alltså en möjlighet nu då för rätten att helt enkelt föranstalta om en större då sinnesundersökning av de här personerna. För det är själva grunden för detta, att det ska finnas övertygande bevisning. Ja, hur starka är bevisen egentligen, Johanna? Ja, vi vet ju, det finns starka bevis. Den här indiciekedjan enligt rätten håller i båda de här delarna som avser då dels den för detta make men också föräldrarna. Men vi vet inte vilka egentligen bevis in i den här kedjan som rätten kommer fästa mest uppmärksamhet och tilltro till. Men mycket tyder på att motivet har spelat en väldigt stor roll, och det kan man se då på den här anstiftansdelen till makens död. Att där har vi ju anhöriga som har vittnat om att den här kvinnan har försökt att förmå andra tidigare att begå de här brotten. Så där är antagligen motiv, men också då naturligtvis alla vittnena. Nu hävdar hon ju själv att hon är oskyldig. Hon har också skrivit ett brev till Kaj Linna som frigavs nyligen efter lång tid i fängelse. Kan man överhuvudtaget jämföra de här fallen? Inte i det här skedet, ska vi säga. Kaj Linna har ju varit ett resningsärende som har byggt på att alla instanser har gått igenom hans mål, värderat det, bevisvärderat det från alla håll och kanter, och sen har det tillkommit omständigheter i ett senare skede. Nu är vi inne i en första instans. Vi kan vänta oss en hovrättsprövning. Och för att en resning så småningom ska bli aktuellt, ja, då krävs det ju helt nya omständigheter som har tillkommit som inte har kommit fram hittills då. Mm. Johanna, igår så kom dessutom domen mot riksdagsledamoten Kent Ekeroth, Sverigedemokraten, som hävdade nödvärn efter det här krogbråket. Men det trodde inte rätten på. Varför inte det? Putativt nödvärn, det vill säga inbillat nödvärn, det vill säga det kan vara så att personen har missuppfattat hela situationen. Det är oerhört svårt att bevisa. Men vad rätten har gjort i det här läget är att man helt enkelt har tyckt att målsägaren, det vill säga den personen som råkade ut för den här misshandeln då, eller ringa misshandeln, är så trovärdig tillsammans med ett vittne. Och det gör helt enkelt att deras berättelse läggs till grund för den här fällande domen och inte Kent Ekeroths uppgifter. Mm. Tack för det. Ringa misshandel pratar man här om. Men den stora grejen egentligen för Kent Ekeroth, det handlar om hela hans politiska framtid. Antiberg, politisk kommentator. Ser vi nu slutet på Kent Ekeroths karriär som politiker? Ja, om det här står sig så är det ju åtminstone karriären i Sverigedemokraternas slut. Det får man nog säga. De ser honom som en belastning. Partiledningen uttrycker sig väldigt tydligt i att och säger till och med att de kanske borde ha blivit, han borde kanske ha slutat tidigare, så att säga, säger de nu öppet. Sen är ju en annan fråga vad han gör, för att det här ska vi komma ihåg, en politiker som har byggt sin egen plattform oberoende av partiet, som en ganska aggressiv bloggare, twittrare ute på sociala medier med islamkritik till exempel, var han ju väldigt tidig islamhatare skulle jag nog uttrycka det som, och han går ju nu ut själv i sociala medier och hävdar att det här är ett politiskt mål riktat mot honom, eller det är i alla fall vad han insinuerar. Men han, vad tror du, kommer han att lämna politiken för gott, baserat på det du berättar just nu? Jag skulle säga att jag skulle inte bli förvånad om han blir politisk vilde, men jag vet att partiet kommer att jobba hårt för att kanske till och med göra en ekonomisk uppgörelse, talas det om internt, alltså att köpa ut honom. För att få bort honom helt? Ja. Det här skulle vara ett politiskt mål, men det var ingen nämndemän med i den här rättegången, utan det är en domare som har dömt.
Ja, det kan ju du säga mer om, men det pratas en del om då på sociala medier att det här var något skumt för att det inte var nämndemän närvarande. Nej, och det här är ju inget stort ärende kan man säga. Det här är ett jättevanligt mål. Krogmisshandlar, krogslagsmål, det är ju det som vi avverkar. Och är det dagsböter som man riskerar så är det ett enklare förfarande helt enkelt som blir aktuellt. Så det är inget konstigt. Så det är inte ovanligt att man inte använder sig av nämndemän? Nej, den här absolut typen inte. Av det här är det vanligaste skulle jag säga i de här delarna. Men om du tittar på Kent Ekeroth på hans karriär så har det ändå varit ett antal skandaler och han var ju ändå inblandad i den här järnrörsskandalen för några år sedan. Varför har man haft så ett oändligt stort tålamod med Kent Ekeroth i partiet? Jag tror att det handlar om två saker. Dels så är just det här jag sa, att han har en egen plattform och att han faktiskt drar väljare. Och många partier har, får vi säga, busar som befinner sig ute lite på kanten och som visar väljarna att ja, ni kan rösta på oss även om ni tycker så här. Det är inte nödvändigtvis en strategiskt felaktigt att ha den typen av politiker. Så det tror jag är det ena. Och det andra är att han faktiskt har varit en hårt arbetande politiker samtidigt. Han har jobbat. Han är den flitigaste motionsskrivaren, brukar de säga, i partiet. Och han står bakom en stor del av deras politiska utspel i just sitt ämnesområde. De har inte haft någon annan som har kunnat just kriminalpolitik som han. Men nu har de det, för nu har de en moderat riksdagsledamot som har gått över till Sverigedemokraterna som kan just kriminalpolitik. Mm. Kent Ekeroth själv är ju inte alls nöjd med den här domen utan säger att han kommer att överklaga. Vad tror ni? Kommer det vara möjligt? Ja, han kommer att överklaga. Mm. Ja, men det krävs ett prövningstillstånd. Mm. Så att det är ju inte helt enkelt att få det. Det krävs ju egentligen att man kan avgöra att det har blivit feldömt av något skäl eller att det finns andra synnerliga skäl. Och vad det skulle vara i det här fallet, det har svårt att se, för bevisvärderingen har ju varit ganska enkel i det här fallet. Mm. Till sist då, om nu Sverigedemokraterna, om nu den här domen vinner laga kraft, så ska vi säga, och partiet säger att nu får du lämna riksdagen. Måste han göra det? Nej, han måste inte det. Han kan bli politiskt vilde. Och det har ju hänt förut att riksdagsledamöter har så att säga, suttit kvar utan att tillhöra ett parti. Han hade en kollega som gick till Moderaterna för ett tag sedan. Tror att Moderaterna vill ha Kent Ekeroth? Det tror jag inte. Eller tvärtom, var det Moderaterna och Sverigedemokraterna kunde få tillbaka honom? Nej, ja. Jag tror inte det finns en plats för honom i ett annat parti. Det här är ju en bråkstake och det här är ju en person som de andra partierna väldigt tydligt markerat att de inte vill ha att göra med. Mm. Tack Ann och tack Johanna.